digital utveckling på folkhögskolorna runt om i landet. Hur ser det ut, skulle du säga? Och jag tror att det är väldigt spretigt. Det finns de skolor som har kommit väldigt långt och jobbar mycket med digital utveckling och med distanskurser och flexibelt lärande och så vidare. Och så finns det de som ligger långt efter, tror jag, som behöver en putt för att komma igång. Så att det är nog väldigt spretigt. Hur ser du att FSOs roll ser ut i det här arbetet? Jag ser oss som en samlande kraft att få ihop alla de här. Det finns mycket fortbildningsinsatser som görs och det finns mycket stöttning ute i landet. Det finns folk som kan ställa upp som mentorer och så vidare. Så att vi skulle kunna, goda exempel finns, så vi skulle kunna vara en sammanhållande kraft för att få ut det mesta av de resurser som finns faktiskt. Rådslaget under 2014, vad har det betytt? Det har lyft frågorna till en hög nivå som gör att vi kan köra igång med det praktiska arbetet. Vad tycker du är det viktigaste som har kommit ut av det arbetet? Det är att man har fått tänka till om den digitala utvecklingen på sin egen skola och i sina regioner. Och att frågan faktiskt har lyfts upp på bordet och ingen kommer undan idag, utan man måste jobba med den digitala utvecklingen. Vad skulle du säga att, om man tittar på förhållandet mellan det som görs centralt och det som sker lokalt ute på skolorna, hur ser den balansen ut för dig? Jag tror att vi måste bli mycket tydligare centralt på vad vi gör, eftersom det görs väldigt mycket, men att det spretar, och jag tror inte informationen går ut i skolorna ordentligt om allt utbud som finns. Så att jag tror att vi behöver ta ett grepp här centralt att få ut frågan ordentligt på skolorna. Om man tittar övergripande på digitaliseringen inom folkbildningen och det som många säger behöver göras, var ligger ansvaret? Ja, egentligen ligger ju ansvaret på varje skola, hos varje rektor. Det är rektor som äger frågan. Där ligger ju ansvaret. Det gör det. Vad vi kan göra centralt är att hjälpa till att få ut resurser och hjälpa till att få upp den digitala utvecklingen på en bra nivå. Men ansvaret ligger hos rektor, så är det. Om man blir väldigt konkret, vilka är behoven ute på skolorna? Fortbildningsinsatser, det handlar om teknikutveckling, det handlar om att göra handlingsplaner på sin skola. Det är de konkreta sakerna. Om man tittar på er roll, vad har ni för planer nu framöver? Ja, idag träffar vi rådslagspersonerna för att ha en uppföljning på det som har hänt och för att gå vidare och se vad finns det för behov ute i regionerna. Vi kommer att vara med på framtidens lärande med monter och med seminarier. Vi kommer givetvis att fortsätta med fortbildningar i form av rektorsfortbildning 2.0 till exempel. Vi kommer att hjälpa till med att få ut mentorer på regionerna så att skolorna kan jobba med sina handlingsplaner. Det är väl det närmsta nu. Men framförallt att bygga en plattform för åren framöver. Vilka är de stora utmaningarna för folkbildningen? Att alla ska vara med. Att få med alla. Och hur gör man det? Genom att inspirera, visa på goda exempel, genom att satsa på fortbildning, mentorskap och så vidare. Men varför är detta viktigt överhuvudtaget? Annars tror jag inte att vi hänger med som folkbildare överhuvudtaget. Alltså att samhället idag kräver ju en digitalisering, både för gamla och unga. Så att ingen kommer efter. Vad betyder de digitala möjligheterna rent pedagogiskt? Det breddar ju pedagogiken otroligt om man använder sig av ett flexibelt lärande. Och då handlar det inte bara om distanskurser, rena distanser, utan att man använder sig av de digitala möjligheterna i flippade klassrum och allt vad det finns för någonting. Alltså det blir ju enklare för pedagogen att undervisa helt enkelt om man använder sig av de möjligheter som finns. Om man tittar på elever som kom till folkhögskola idag jämför dem med elever som kom för kanske 5 år sedan. Är det någon skillnad och vilken skillnad? Det är en jättestor skillnad. På grund- och gymnasieskolor och så idag så jobbar man ju mycket med digitala läromedel och ute på nätet mycket. Och framförallt så är de ju privat också. Alltså mycket sker ju på nätet. Man träffar sina kompisar på nätet och man är ute på Facebook och Instagram och allt vad det nu är för någonting. Så att för dem är det naturligt att vara digital. Hur tror och hoppas du att utvecklingen ser ut de närmaste 5 åren? Jag hoppas att det blir en jättefart nu så att alla kommer igång ordentligt. Alla skolor ska med. Det tror jag är jätteviktigt.